Ja, ett nytt reportage från Landvetter. Idag ska vi upp och titta på vårdkasen, Johan. Ja, det visste vi ju först efter ett tag att det var en vårdkase. Det här, vi hade ingen aning om det var från början. Ja. Omdiskuterat konstverk som har stått i Landvetter sedan 2003, tror jag. Men vi ska gå upp här och så ska vi titta hur det ser ut. Det är lite svårforcerad terräng, men vi ska upp och titta på den. Det är fullt med kråkor och skit där uppe också, men det får vi stå ut med. Och sen är det som vanligt, Olof, att vi måste tacka vår sponsor. Eller? Ja, vår sponsor Momentum. Ja, vi ska upp högt idag också, ja, Olof. Men jag tror vi får gå upp med staketet där. Där känns farligt. Ja, jag tar det andra sidan. Nu är det viktigt också, Ola, att du, liksom, jag vet att du blev lite traumatiserad när vi var på den här hoppbacken i Hindås. Ja. Och nu kommer ju de här känslorna tillbaka här, va? Vi ska klättra igen. Ja. Så att, knyt dina tummar och säger att jag kan klättra, jag är inte rädd. Det får bli så. Ja. Så försöker vi. Ja. Jag tror så mycket kråkor och skit det var här. Men kajer är det. Kajer, ja. Kråkorna har lite grått på sig, ser du. De kommer skita oss i huvudet när vi kommer upp där. Jag tror att det här är en möjlig forceringsväg. Ja. Jag har hittat en liten led upp mot vårdkåsen här. Västtrafik också. Ja, nu börjar det likna hoppbacken igen här. Ja, det är... Har du gjort någon säkerhetskontroll på staketet där? Nej, du som är säkerhetsansvarig? Ja. Jag tror att det är samma som, det är bara att köra på, samma som i hoppbacken. Var försiktig för det är hål. Jaha. Så. Så ja. Ja, här är den. Här är detta liksom mytomspunna, ofta kritiserade konstverk som har stått i Landvetter då sedan 2003. Och då är placerat, jag vet inte var den slutar, slutliga placeringen här, utan den vandrar ju runt. Ja, alltså den har stått placerad på tre helt olika ställen. Mm. Vi började med en rondell och sen var den uppe på ett annat berg. Och nu har den hasat hit. Och det är väl att den stör minst människor här. Det är väl bara busschaufförerna som kan reta sig på den här. Ja, ingen vill ha den. Nej. När vi ändå står här, Olof, för här är ju en av de högsta punkterna på platten i Landvetter. Ja. Så kan man ju blicka ut över den här fantastiska lilla byn som vi bor i. Och vi måste ju säga det. Arkitekturen i kombination med naturen i kombination med årstiden gör ju att det är svårt att stirra sig mätt. Det är vackert i landet. God is beautiful. Du hade ju lite historik när det gäller vårdkasen. Ja. Vad är en vårdkase, kan man ju fråga sig, va? Det tror jag inte många som vet faktiskt. Det vet man inte. Nej. Men det är så här att det ingick i ett larmsystem som man hade förr i tiden. Att blev man då anfallen av fienden så tände man sin vårdkase och det brann. Och vid nästa berg då, kanske ett par mil därifrån, så såg de elden och så tände de sin vårdkase och så spred det sig vidare upp. Det var väldigt hårda straff på misskötare här. Jag bara tänker skillnaden lite grann. Jag läste lite grann, för jag tänkte lite grann när du sa detta till mig då. Ja. Att, vad händer om den här vårdkåsevakten, som brukar vara två till antalet, sitter och fryser lite grann vintertid och tänder lite brasa? Och det är inte bra. Det är inte bra, det är ju nästan dödsstraff. Det är dödsstraff. Det var väldigt hårda straff på att sitta och somna eller börja skojlunta lite kring vårdkåsen. Det får man inte göra. Men var det inte något system med vårdkåsen som gjorde att på kvällstid när det var mörkt ute så kunde man få den att puffa så att den De eldade med olika bränsle. Under nattetid så eldade man med kådarikt så att det blev väldigt, stora flammor. Ja. Och dagtid så eldade man så det blev vit rök då. Ja. Ja. Och scouterna inblandade. Också, jag vet inte om scouter, Ebbe Librat kan man kanske haft med det att göra, jag vet inte. De är ju duktiga på eld också, det ska jag ändå tillägga. Men, det här skulle jag ändå tillägga, det här är ingen riktig vårdkase. Nej, den är dessutom felkonstruerad, kan jag berätta. Den är alltså helt felkonstruerad. En riktig vårdkase, där står bränslet vertikalt. Här är det ju horisontellt, den här snubben har ju inte haft koll alls. Nej. På hur en vårdkase... Per Pettersson heter han som har gjort den här. Jag tror att det är Pettersson faktiskt. Pettersson, ett T då, just att vi inte förväxlas med det andra efternamnet Pettersson och Christer och gänget. Ja, men dålig research tycker jag. Ska man bygga en vårdkase så ska man väl ändå... Vad kostar det där? Ja, det känner jag inte till. Vet du det?
Ja, det var ju 700 000 eller någonting. Ja, väldigt dyr vårdkasse. Exklusiv i alla flyttar då. För den, den heter Landviti heter den också. Ja. Och det sägs betyda landet nedanför berget med vårdkasen. Det tycker jag, det låter, det låter lite sannolikt, Johan. Det tror jag någon som har hittat på. Detta. Ja, jag tror det. Ja. Ska du klättra upp? Och det ska alltså finnas en hålighet högst upp i vårdkasen. Ska vi kolla det ifall det är det? Alltså kolla vad som finns på toppen här. Ja. Och så bara knappar och grejer. Jag ska bara lägga ner telefonen så att det tappar, för jag ska upp på hög höjd här nu. Ja. Och så stoppar ner snusdosan här också i min momentumväska. Sponsringsväskan. Ja. Så vi går upp och klättrar vi. En sak till, Olof, innan vi bestiger detta. Det den fick kritik för den här vårdkasen en gång i tiden. Du är hundägare och jag är hundägare. Och när man ser den här konstruktionen, alltså är det någonting den föreställer, så är det alltså pale of shit, eller vad säger man? Ja, det ser ut som skit. Ja. Så att nu går jag upp ett toppförsök, se vad som finns här på toppen. En falllucka kan vi hitta med en rejäl kätting. Och när jag tittar ner i luckan så ser det ut som den här konstruktionen mer används till någon form av tipsstation än någon form av modernt varningssystem. Det är armaturrör. Det är kolaburkar. Fan vet inte vad det är, kanyler och sådana andra skit där nere i hålet också. Det är bara skräp här. Så vi kan säga att den här skithögen är vare sig estetiskt tilltalande eller funktionell. Ja, jag tror att det här har blivit ett tilltal för någon form av uteliggarna kanske. Ja, alltså de som tillhör samhällets bottenskikt och de som också som uttrycker sina politiska åsikter genom att skriva KUK till exempel på väggarna vid terminalen här nedanför oss. Jag tror men, det. Men det finns ingen som har klottrat på vårdkasen? Nej, det är det inte faktiskt. Men det är väl så jävla svårt material det här rostburken. Alltså, det är så jävla svårt att ta sig hit upp också. Ja, det är det. Och så tror jag det är väldigt få så, alltså färger och sånt som bettar på det här materialet. Ja, den står här och rostar. Sen har det såg inte ut så här i början, tror jag. Jo, det var en rosthög från början. Det... Ja, den har allt sett ut som en skithög. Den ser ut som en hundskit. Ja. Stor jävla hundskit i rollen. Ja. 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 Men vi får gå runt här och kika vad vi har. Ja. Jag tror att tanken var en gång i tiden. Nu tror jag kanske inte att man lägger mer pengar på det här. Men enligt konstnären Per Petersson så var det tänkt att det skulle vara en belysning i den här. Alltså som på något sätt skulle då kunna ge sken om att det var en vårdkase. Ja, ja. Så att den här är ju lika jävla svart som sotaröven på natten. Det är ingen som ser den här. Nej, alltså, men det är väl det som man tycker att det är bra om du menar. Alla, ingen vill ju se den, men jag tror att Per, konstnären, hade faktiskt andra ambitioner när han tillverkade den här för då 700 000. Det enda som på något sätt vittnar om att det skulle kunna vara någonting som alltså, lyser upp är den här armaturen som ligger där. Men Jag fick inte intrycka att den var kurant eller ansluten. Det gick en kabel här borta, som jag, en stor tjock kabel såg jag förut när vi gick runt den här. Det kanske är att... Det kan vara så, men jag har aldrig sett att den här... Jag har aldrig sett den lysa. Nej. Ja, Johan, liknelsen med en hundskit är ju inte, den är ju inte helt felaktig. Alltså, det är nog en pile of shit det här, vad säger du? Jag tror att det var så. Det var kritiken innan, för att det är ju så här att när det här dök upp i rondellen då, eller alltså på platten 2003, så finns det ju nästan ingen levande människa som vet vad en vårdkas är. Så det enda man kunde associera det till, det var ju en hundskit. Som dessutom gjorde att alltså det... En klar förolämpning mot invånarna i Landvetter. Ja, lite grann så. Mölnlycke fick fina konstverk i rondellen och vi fick en stor jävla hundskit i våran rondell. Som dessutom ökade chansen att man låter krocka den här rondellen, för ingen såg ju någonting. Så. Ja, så. Mm. Landvetters vårdkase, vad säger vi om den? Jag hade inga högre förväntningar. Nej, inte jag. Jag måste säga det. Men som sagt, man lär sig alltid något nytt. Ja.
Vi visste vad vårdkåsen var innan, ja, jag har skojat det om det, men jag visste inte lika mycket. Jag visste definitivt inte så mycket. Jag visste nog inte att det här var vårdkåsen. Nej, men det var ju ingen som visste. Alla trodde det var en hundskit från början. Men, inklusive oss, då, innan vi läste på lite grann. Sen undrar jag lite grann så här, kommer den här Per Petersson, kommer han, har han mycket uppdrag? Eller? Jag vet inte vad han har gjort mer för konstverk, men han har nog gjort något mer i alla fall. Men jag tror inte han är anlitad av Härryda kommun mer. I alla fall inte av folket i Landvetter. Kändes lite grann som när var spiken i kistan för hans konstnärskarriär. Eller? Ja, nu jag har inte sett. Ja. Vi är klara. Ja, vi tackar för detta. Ja. Och avslutningsvis så tackar vi en gång vår sponsor. Momentum. Ja.